Hej! Jag tänkte i den här videon visa hur man kan lösa bondgårdsuppgiften. Jag hade tidigare spelat in en video, men det blev lite problem med den och den laggade. Så jag väljer här att göra ett nytt projekt som jag tror kan bli bättre. Så i bondgårdsuppgiften så är syftet att ni ska bara bygga en väldigt primitiv bondgård med de objekten som finns i Unity. Det finns en del standardobjekt som till exempel kuber, sfärer, planes och så vidare. Den här bondgårdsuppgiften går ut på att ni ska lära er att positionera och arrangera de här gameobjektsen så att det ser ut som en bondgård. Jag vill också att ni ska försöka lära er vad en prefab är för något och hur man skapar en sådan. Då det kommer bli väldigt viktigt för er att känna till detta senare. Så låt oss börja. Eller vi får låta Unity tänka här på det här projektet. Jag kan. Okej. Så i bondgårdsuppgiften så är syftet att ni ska lära er att navigera i Unity. Och det finns många fönster och menyer när man öppnar Unity för första gången och det kan vara ganska överväldigande. Men det ni ska börja med är att gå upp här på den här menyn som heter Game Object och sedan på 3D Object gå och skapa ett plane. Det här planet kommer att fungera som eran mark. Om ni vill ha en textur på detta så kan ni följa den videon som heter Spawning Houses. Där visar jag hur man lägger på material och texturer på sådana här 3D-objekt. Men jag väljer att skapa ett material här nu. Om jag högerklickar här i projektvyn så kan jag här skapa ett material. Som jag till exempel döper till grass. Därefter kan jag ändra färgen på det här materialet till exempel grön. Därefter kan jag drag-droppa materialet från projektvyn till 3D-vyn. Och så har jag fått en grön färg på min mark. I Unity finns det en, två, tre, fyra stycken fönster. Detta fönstret är det som kallas för scene-viewn. Man måste lära sig att navigera i scene-viewn och det gör man lättast genom att trycka på, ni ser här nere, alt-knappen och vänster eller left-klick. Då kan man titta runt i 3D-vyn så här. Och man kan dragga runt på detta sättet. Så alt och left-klick det är för att titta runt i scene-viewn. Om man använder sig av mittenmushjulet upp och ner, alltså scrollhjulet, så kan man zooma in och ut. Det kan man också göra på alt och högerklick. Ibland så kan det hända att man råkar tappa fokus på sin scen, alltså att man kommer väldigt långt bort till exempel. Då kan det bli svårt att veta var man har sina 3D-objekt. Då kan man använda sig av hierarkin-vyn här till vänster och till exempel trycka på sitt plane och sedan använda sig av genvägen eller knappen F. F står för fokus och det gör så att man får fokus på det som man har markerat. Så om jag trycker på kameran här och trycker på F så får jag fokus på kameran. Om jag trycker på lampan så får jag fokus på lampan och likaså då på planet. Så F är en väldigt trevlig genväg. Efter man har skapat ett plane så kan man börja testa att skapa sitt första träd.
Då kan man gå in på Game Object, 3D Object, Cylinder. Och då får man en cylinder som man kan använda som stammen av trädet. Stammen av trädet är nu väldigt tjock. Och om man vill scala den så kan man använda genvägen R. Och R hittar vi också här uppe och står för Scale Toolet. Scale Toolet, med Scale Toolet kan man skala saker upp eller ner för att göra dem större eller mindre. Om man scalar i mitten så scalar man i alla axlar samtidigt, alltså X, Y, Z. Om man bara vill skala i en axel så kan man göra det, men då måste man dra på det här sättet. Därefter så måste man använda W, vilket är Move-verktyget, för att flytta det dit man vill ha det, till exempel hit. Nu använder jag F för att komma lite närmare. Så. Efter man har skapat stammen så kan det vara dags för lövverket. Men kanske vill vi ha ett material här nu för att få en brun bark. Då kan vi högerklicka här i Project View, ta Create Material. Och nu säger vi bark. Ändrar vi färgen på detta till exempel brun. Och dragdroppar det där. Därefter så kan vi skapa lövverket. Då använder vi Game Object, 3D Object, Sphere. Och nu så flyttar vi detta på rätt ställe. Så vi har en där. När man sen behöver ha flera objekt. Som nu vill jag ha en sfär till. Då kan det vara lite jobbigt att hela tiden gå upp hit. Det finns en annan genväg som heter Ctrl-D. Då skapar man en kopia. Och där har jag nu mitt första träd. Jag kan dragdroppa materialet av gräset på de här också. När man sedan har skapat ett träd så kanske man vill namnge komponenten av trädet till lite mer logiska namn. Cylinder kanske ska heta stam. Då kan man trycka på namnet här i hierarkin och trycka en gång till. Och nu kan jag ändra namnet. Så det kan heta stam. Det kan, här kan heta löv 1. Kopiera detta namnet. Löv 2. Och löv 3. Efter man har, nu så består det här trädet av 4 stycken olika delar. Det kan vara bra att gruppera dessa delarna under ett och samma objekt. Det kan man göra genom att skapa ett tomt game-objekt som man döper till träd. Och sedan kan man drag-droppa de övriga objekten genom att markera dem och hålla in i shift och trycka. Så kan man drag-droppa den under till exempel detta objektet. Nu om jag trycker på trädet så har jag kontroll över alla bitar som trädet är uppbyggt av. Det blir väldigt lätt nu om jag vill bara flytta trädet till exempel hit. En annan fördel när man har placerat alla bitarna av trädet under ett objekt är att man kan skapa någonting som heter en prefab. Det kan man göra genom att drag-droppa själva toppobjektet som allt annat ligger under till projektvyn och sen släppa. Nu har jag skapat någonting som kallas för en prefab. Och nu kan jag faktiskt kasta det här trädet om jag inte vill ha kvar det. För allting ligger sparat under den här prefaben. Så nu om jag drag-droppar så kan jag skapa många olika träd. Jag kan också justera storleken på de här träden så att de är lite olika stora. Och det fina är nu att om jag skulle komma på att jag vill ändra utseendet på lövverket, jag kanske vill lägga till en boll till, då kan jag modifiera prefaben genom att trycka på prefaben och öppna den. Och här inne så kanske jag vill ha en kula till som är lite mindre. Så. Om jag nu sparar detta och går ut ur prefaben, vilket jag kan göra genom att trycka här på trä och den pilen här, så ser vi att alla kopior som finns i scenen har också uppdaterats för att alla bygger på samma prefab. Det kan vi se på den här pilen här till höger.
Så det är ett väldigt smidigt sätt att jobba på. Huset skapar man bäst genom att skapa en kub. Som så. Och sedan kanske man kan skapa taket genom att ta en kub som man scalar i en axel och flyttar upp och rotera. Om man vill rotera på fri hand så trycker man på en av de här axlarna. Och om man håller inne CTRL så kan man snabbt rotera så här. Och då kan man titta upp till höger, alltså här, så kan jag rotera exakt. Jag ångrar det. 45 grader. Så. Och nu om jag kopierar det här och så roterar det 45 grader. Då kan man säga att jag har ett hus. Kanske vill ha båda de här bitarna lite större. Kanske var för stort. Så. Och jag kanske vill ha en brun färg på taket också. Så. Likaså här för att organisera allting. Kanske jag vill skapa ett tomt gameobjekt som jag döper till huset. Och där jag lägger de andra bitarna under det huset. Jag tycker också att man kan döpa allting till tak 1. Tak 2. Och väggar. Så. Efter man är färdig med sin uppgift så kan det vara bra att spara den här scenen som man har gjort. I ett spel i Unity kan det finnas många olika scener. Och man kan spara en scen genom att ta File, Save As. Och sedan går jag in i mappen som redan är skapad här som heter Scenes. Och döper denna till bondgården. Om jag nu öppnar scenes så finns bondgården sparad här. Skulle jag nu förlora de här objekten som jag har pluttat ut här. Så ligger de sparade under den här scenen. Nu vill jag inte spara för då skriver jag över och då förlorar jag allting. Såna här scener kan man se som olika levels i till exempel ett spel. Så om man har flera olika nivåer eller levels med olika objekt i varje så kanske man kan komma och gå in i ett hus och sen så när man går in i huset så kan man ladda en ny scen där man har byggt en scen av att man är inne i ett hus och så vidare. Detta var allting för uppgiften bondgård och jag vill att ni ska bygga något liknande. Men det behöver inte vara mer avancerat så här. Det viktiga med den första uppgiften är att lära sig hur man flyttar, scalar, roterar, positionerar, tittar med kameran, zoomar in, zoomar ut, skapar en prefab som gör så att man kan drag-drop ut flera träd och helt enkelt börja bli lite bekväm med själva Unity. Tack så mycket för mig. Hej då!